Vilket är det positiva tvåsiffriga talet? Summan av talens siffror är 6. Ja, den här informationen är bra för oss. för Vi får väldigt mycket hjälp av den. Men det räcker inte för att kunna tala om vilket det här tvåsiffriga talet är. Därför att vad har du för siffror som blir 6? Jag har 1 adderat med 5. Det är ju 6. Jag har 2. Adderat med 4, så det är 6. Jag har 3, adderat med 3, som är 6. Och så sen har jag ju då 4, eh, adderat med, om vi tittar då 4, adderat med 2. Sådär, det är ju också 6, men det är detsamma som... 2 plus 4 och 4 plus 2, det är ju samma sak. Så den är ju inte intressant. Och så sen har vi då 5 plus 1, den är ju också 6. Den är ju inte intressant för den har ju redan där, men det finns ett alternativ som jag har missat. Och det är 6 plus 0, det är ju också 6. Så jag har här då 1, 5, 2, 4, 3, 3 eller 6, 0. Så de möjliga tvåsiffriga talen som jag har är alltså 15, 24, 33, 60 och så byter jag plats på de här. Eller 51, 42. Det där 33, det är ju samma som det där 33. Eller 6 plus 0, det skulle då vara 06. Men nu är siffran 6 och det är ett ensiffrigt tal. Så jag har de här alternativen till mitt tvåsiffriga tal. Då. Och sen då I 2 så får jag att talet är jämnt delbart med 7. Det skulle ju inte hjälpa oss om vi bara fick den informationen att talet är jämnt delbart med 7. men... Om jag använder informationen i 1 och 2 tillsammans och det är därför informationen i 1 var så smaskens. Det är att nu kan jag se vilket av de här talen är jämnt delbart med 7. Och 42 dividerat med 7 det är lika med 6. Det finns inget annat av de här talen som finns med i sjuans multiplikationstabell. Alltså är inget annat tal förutom talet 42 jämnt delbart med 7. Så jag har här då en vinnare. Så jag kan säga att talet som jag söker då är 42. Så 1 tillsammans med 2 ger mitt Svar. Och här återigen, man behöver ju inte lösa och komma fram till det där, utan Bara att man ser summan av talet siffror 6. Ja, då kan jag ställa upp på det här sättet. Och talet delbart med 7. Ja, då kan jag jämföra de här talen som jag får utifrån eh, informationen 1. Kan jag testa om de finns med i 7 multiplikationstabell. Och det talet som finns med, ja, det måste ju vara mitt sökta tal. Så 1 tillsammans med 2 då.